want to ride in a big limousine. I know you want to take a little bite of the fame machine. You wanna be discovered, end up on the cover of every star and studded supermodel magazine. Jag tränar lite själv vid sidan av känningar i låret idag. Så att då är det ensam träning. Ni kan få se. Ganska enkel. Kramp! Nej! Jag kom hit! Hjälp! Kramp! Nej, inte så! Nej, men din jävla idiot, du ska ju... Nej, gå! Här sitter jag, under lampan brukar jag sitta. Sen har du pajen, han brukar alltid sitta där. Och om du kommer lite närmare så brukar han alltid lägga på kråkor här. Snorkråkor? Jag filmar inte det för fan, det är skitäckligt. Här brukar vi duscha, jag brukar alltid ha den. Och så är det så kul, för att i duschen så brukar vi alltid välja ut någon som man liksom ska hacka på den dagen, och så brukar vi pissa på han. Jag heter Jerry Soderberg. Soder. Det är, alltså Söderberg heter jag egentligen, men jag har lagt ner öet. För internationellt så när man är känd, då använder de inte ö liksom. De har bara tagit bort prickarna. Så att då är det Soderberg. I Barca, när jag kommer dit så kommer jag inte, du vet, när jag står på Camp Nou precis har lagt mål, så kommer inte jag göra som alla andra liksom och bara massa hopp och volter och sådär, utan då kommer jag kommer med bara liksom en nick bara, ingen som gör det, nick, inget mer. Alltså du vet, när jag har blivit känd och så, och blivit tjäna fett med pengar bara så här. Vet du vad jag ska göra då? Jag ska ha en lila Maserati. Vet du vad det ska vara på regskylten? Vet du det? Gissa bara. BBB. Bilar, bärs och brudar. För det får man när man är bara så här. Och vet du vad jag ska göra med när jag är rik? Vet du? Nej, jag ska inte vara så där dryg liksom som alla är som blir rika. Jag ska dela med mig. Ska jag dela med mig till tigrarna? Ska jag dela med mig. De är ju utrotningshotade liksom. Ska jag ha en egen tiger? De ska jag ta hand om. Ja. Vet du vad den ska heta? Mm. Ska heta tiger. Det är kul. Som i Nalle Puh. Tiger. Han som hoppar liksom. Han är så smart, tiger. Och så hoppar han liksom. Ja. Och smart, ja. När man är känd och så har man ju en massa fans också som vill ha en autograf. Och jag har övat lite. Så att, vill du se? Ser du? Jag har lagt ner öet. Syns det? Öet ligger ner. Det är en symbol för att man får ligga när man är känd. För när jag är känd sen så kommer jag få ligga varje helg. Det får alla. Messi ligger varje dag. Kan man inte tro. Messi, som är så ful. Men det är för att han är känd. Så Messi är världens lyckligaste människa. Och när jag blir rik och så, då kommer jag också vara lycklig. It's so nice to be rich.